för Anders sitter där. Sådär, god morgon allesammans. God morgon och välkomna hit till det här seminariet som kommer att handla om den utredning om försvarspolitiska samarbeten som Thomas Bertelman överlämnade till försvarsminister Peter Hultqvist i förra veckan, i onsdags. Den här utredningen den tillsattes ju av den tidigare försvarsministern och det var som en uppföljning till försvarsberedningens rapporter där behovet av en sån här utredning poängterades. I uppdraget ingick att beskriva hur Sveriges försvarspolitiska samarbete i Norden inom EU med NATO och andra relevanta fora ser ut och även ge förslag på hur de samarbetena kan utvecklas. Utredningen då heter Försvarspolitiskt samarbete, effektivitet, solidaritet, suveränitet och den överlämnades alltså i onsdags. Senare samma dag så kom utredaren Thomas Bertelman hit till oss på Folk och Försvar och redogjorde för innehållet och svarade även på frågor. Om ni missade det seminariet så ligger det givetvis uppe på Folk och Försvars hemsida där man kan kika i efterhand. Idag ska vi då vända och vrida lite på förslagen och slutsatserna. Hur ska vi se på rapportens slutsatser och innehåll? Vad innebär det här för svensk försvars- och säkerhetspolitik? Inledningsvis så ska vi få en något kortare summering såklart av utredaren själv, Thomas Bertelman. Och därefter ska vi få höra två ledande journalister vilka reflektioner de gör. Vi har Anders Lindberg som är ledarskribent på Aftonbladet här med oss. Och vi har även Mikael Holmström som är säkerhetspolitisk reporter på Svenska Dagbladet. Efter det så ska vi få höra vad tre stycken riksdagspolitiker säger. Och då har vi Kenneth G. Forslund som alldeles snart kommer hit, Kerstin Lundgren och Hans Wallmark. Och det ska ju bli en diskussion också. Ni får jättegärna bidra till den diskussionen med synpunkter eller frågor givetvis. Allra först dock så är det ett stort nöje att få hälsa vår relativt nya statssekreterare Jan Salestrand välkommen. En omständighet är ju att den här utredningen som har genererat stort intresse och många diskussioner tillsattes av den tidigare försvarsministern, tidigare i regeringen alltså. Och du ska få ge nuvarande regeringssyn på behovet av försvarspolitiska samarbeten och hur de kan utvecklas. Varmt välkommen hit, Jan Salestrand. Tack så mycket för det. Och då ska jag säga direkt att jag ska, efter att jag har hållit mitt anförande och möjligen fått lite frågor utav Lena, så måste jag gå. För jag ska åka till Arlanda, så det är inte någon ohövlighet mot Thomas eller någon orespekt för debatten i övrigt här. Ja, det är Thomas Bertelmans utredning som är i fokus idag och låt mig då börja med att säga att det här är en mycket bra rapport. Den är seriös, den är diger och jag sammanfattade det själv att det här är lite grann av konsten att skriva kort och få med mycket substans. Samtidigt är det ju ingen NATO-utredning och det var inte heller syftet och det pekar också Thomas på i sitt uppdrag här.
Och den kommer ju, kan man ju redan nu konstatera, bara det att vi samlar det här så kommer den att vara ett inslag i den fortsatta diskussionen om vår försvars- och säkerhetspolitik. Konflikter och kriser i sig är ju en verklighet som vi är vana att leva med, och då blossar den ena eller den andra konflikten upp och sätter sig på näthinnan eller präglar medierapporteringen. Och just nu är det väl Irak och Syrien och ISIL som kanske mest ligger för oss allihopa, där den ena avskyvärdheten avlöser den andra. Men vi lever ju faktiskt också i en tid där det säkerhetspolitiska läget i vårt eget närområde har försämrats, vilket försvarsberedningen redovisade i sin rapport. Och regeringen har nu i budgetpropositionen varit mycket tydlig med sin syn. Och jag vill ta några citat ur propositionen. Den ryska aggressionen mot Ukraina är oacceptabel, ett entydigt brott mot internationell rätt och principer för fred och säkerhet i Europa. Synen på Rysslands politiska intentioner måste förändras och därmed synen på den säkerhetspolitiska utvecklingen i vår del av världen. Det ryska agerandet innebär ett kraftigt försvagande av den europeiska säkerhetsordningen. Den militära övnings- och underrättelseverksamheten i Östersjöområdet har ökat och rysk militär uppträder mer utmanande runt Östersjön och kränkningar utav Östersjöländernas territoriella integritet har skett. Slut citat. Och mot den här bakgrunden så är ju vår egen säkerhets- och försvarspolitik av större betydelse än vad som kanske har varit fallet under det dryga decenniet vi har bakom oss. Det är oförutsägbart hur det här kommer att utvecklas och vi måste ha förmågan att flexibelt agera inom både försvar och säkerhet. Och det handlar om att förekomma och kunna hantera utmaningar, både att vara tröskel men också att kunna hantera faktiska konflikter, hot mot Sverige, i vårt närområde och naturligtvis också utanför vårt eget område när så behövs. Sen har vi en lång tradition i Sverige, som alla vet, att ha en bred politisk samsyn vad det gäller viktiga säkerhetspolitiska vägval. Och det centrala forumet för detta brukar vara och har varit och är försvarsberedningen. Och såväl statsministern som försvarsministern har varit väldigt tydlig med att det är försvarsberedningen som gäller i det fortsatta arbetet. Och där slås det fast att den begränsning som gäller för våra försvarspolitiska samarbeten är att vi inte ska åta oss ömsesidiga försvarsförpliktelser. Däremot så tryckte beredningen mycket starkt och hårt på vikten av att fortsatt utveckla det samarbetet inom ramen för de internationella fora som finns till hands, och det ska bedrivas med bredd och djup. Och det här är också regeringens linje och det framgår också i budgetpropositionen. Utredaren framhåller att skulle det utbryta en väpnad konflikt i vårt absoluta närområde så drar sannolikt alla nationer in, vare sig man vill eller inte vill. Det är något som jag själv brukar ha påtalat många gånger i den typen av diskussioner som vi har här idag, och jag vill också understryka verkligen vad utredaren drar för slutsats i detta. Sverige bedriver en solidarisk säkerhetspolitik, det måste man också komma ihåg, genom att vår riksdag enhälligt har antagit den så kallade solidaritetsförklaringen. Och den visar i vilket fall att Sverige inte har som ambition att dra sig undan på någon annans bekostnad. Tillsammans med andra är ett begrepp som blev en av de viktiga hörnpelarna i det nuvarande inriktningsbeslutet som fattades 2009. Och skulle det vara så att vi skulle få en direkt konflikt i anslutning till vårt område, så blir det en realitet i praktiken, även ifall vi inte är medlemmar i NATO. En angripare måste förhålla sig till alla aktörer, till alla länder och de samlade resurserna i vårt närområde. Jag tror inte det handlar så mycket om, vilket man ibland kan få intrycket av, att det är någon som kommer och ger oss hjälp eller ger någon annan hjälp vid en väpnad konflikt. Utan det handlar nog mer om vad vi tillsammans kan åstadkomma. Och så finns det säkert de, jag tror inte i den här församlingen, men det finns säkert de när man diskuterar NATO-medlemskap som tror att det skulle leda till att man kan lita på att någon annan tar hand om vårt försvar. Det är någon annan som betalar och sköter det här. Vi klarar det inte själva. Och inget vore mer bedrägligt än ett sånt resonemang. Och att stärka vårt eget försvar, som regeringen har föreslagit, det är det viktigaste bidragen både till vår egen och andra säkerhet. Och det är en nödvändighet oavsett vilka säkerhetspolitiska vägval som görs.
Tillsammans med andra var, som jag sa, en hörnpelare och tror jag det vanligaste uttrycket som förekommer i den gällande beslutet. Och Thomas Bettelman har gjort en väldigt bra belysning av detta i sin rapport där han då går igenom systematiskt de olika områden som vi har arbetat och arbetar i. Jag vill ändå här i det här sammanhanget lyfta upp de som jag tycker är centrala och för att just peka på bredden och djupet. Till att börja med vill jag säga att Sverige kommer nu att lägga ner stor kraft på att kandidera till FNs säkerhetsråd 2017. FN är ju med alla dess brister ändå den organisation som representerar hela det internationella samfundet och därmed en mycket viktig plats att göra sin röst hörd i. Ett fortsatt utvecklande av partnerskapet med NATO är centralt. Vi är sedan ett par år nu nästan tillbaka med i NATO Response Force. Och det ger oss möjlighet att delta i de kvalificerade övningar som NATO bedriver. Regeringen avser att kommer att förelägga riksdagen en proposition under 2016 med den lagändring som krävs för att fullfölja samförståndsavtalet som tecknats nu kring det så kallade Host Nation Support, det vill säga värdlandsavtalet som ska möjliggöra att kunna i praktisk mening ge och ta militär hjälp bland annat. Och myndigheterna kommer i avvaktan på de formella lagberedningarna här ges i uppdrag i närtid att under tiden arbeta för att vi ska inte tappa tid med de förberedelser som är möjliga. Vidare så inbjöd Sverige vid NATOs toppmöte nyligen i Cardiff att tillsammans med fyra andra länder, däribland Finland, att få möjlighet att utveckla ett fördjupat partnerskap i det som kallas Enhanced Opportunities Program. Och det ger oss nu möjlighet att på individuell basis att utveckla samarbetet ännu närmare och det ger oss också möjlighet tillsammans med inte minst Finland att kanske komma med i tidigt i planeringsprocesser. Och jag vill peka på att vi skulle sannolikt inte fått detta som en del kallar guldklubbs erbjudande om det inte hade varit så att man anser att vi har en god förmåga inom ett antal viktiga områden. Vi är aktiva i EU och vi har som EU-medlem i princip deltagit i alla insatser, civila som militära. Vi är för tredje gången nu ramnation för den europeiska och den nordiska stridsgruppen Nordic Battle Group som ska stå i beredskap med början från årsskiftet nästa år. Och det här är ett praktiskt exempel där vi tillsammans med sex andra länder som ingår också i praktisk mening skapar interoperabilitet och lär oss att agera tillsammans med andra. Vi bedriver ett intensivt arbete i den nordiska kretsen för att fördjupa samarbetet och vi kommer nu att prioritera fördjupningen med Finland där vi ska samarbeta om möjligt på alla militära arenor. Och just nu arbetar de båda försvarsmakterna med att försöka genomlysa hela verksamheten och de kommer lämna en rapport till den politiska nivån i januari. Och både i NATO och EU och Nordefco så jobbar vi med att över tiden försöka standardisera, harmonisera system och procedurer så att man blir mer och mer möjligt att agera tillsammans. Och för varje år så deltar Försvarsmakten i allt fler internationella övningar. Antingen de genomförs i... Är det min som... Nej, det var din. Jag blev orolig att det var min som ringde. Ja. Delta i internationella övningar utav kvalificerat slag och 2013 som ett mått så deltog Försvarsmakten i 45 övningar med internationell och oftast i multilateral kontext. Det är en fördubbling jämfört med bara 5 år tidigare. Och just det här året när vi har fått den ökade verksamheten i vårt närområde, inte minst då Östersjön, så har vi tillsammans med våra länder i närområdet, tillsammans med NATO också agerat inom ramen för att vi har förlängt och vi har gått in i vissa övningar för att möta den ökade aktiviteten. Och vi genomförde övning Viking under svensk ledning här med 35 länders civila och militära representanter. Jag tror för sjätte eller sjunde gången, jag håller inte ordning på räkningen här nu direkt, men någonting i den storleken. Men det är i alla fall världens idag största stabsövning som har en allomfattande insats, comprehensive approach, ett stort, mycket komplicerat scenario där man tar hänsyn till alla aspekter. Den här listan kan göras lång och det gör Thomas Bettelman i sin rapport. Och det är ambitionen att vi ska fortsätta utveckla det här både på bredd och djup. Men det förutsätter också, som jag tidigare sa, att vår egen försvarsförmåga kan stärkas i enlighet med försvarsberedningens rapport. I nuläget tycker jag också är viktigt att framhålla saknas det folkligt stöd för ett NATO-medlemskap.
även ifall någon nyligen genomförd Novusmätning skulle visa att det stod jämnt och ganska många osäkra. Sen måste man väl också vara ärlig att också säga att ett medlemskap skulle innebära fördelar och effektivitet. Det skulle framförallt underlätta möjligheten att på olika sätt på ett praktiskt plan bedriva vissa förberedelser. Men avtalet om värdlandsstöd som vi är på gång, det fördjupade partnerskapet som jag nämnde, informationsutbytet som vi både har och utvecklar och NRF-deltagandet som ger oss, det kommer som vi ser det överbrygga det så kallade effektivitetsskapet. Utredningen pekar också på att det blir allt svårare att upprätthålla en operativ förmågebredd, vilket är riktigt för de enskilda nationerna, och att NATO kanske skulle då möjliggöra någon form av ökad rollspecialisering. Den här frågan är ju inte ny. Den har ju varit diskuterad i decennium inom NATO inte minst. Och det är ju sant att det kostar allt mer att upprätthålla bredden även för större nationer. Men även inom NATO så utgår överväganden om en ökad rollspecialisering från de enskilda allierade ländernas vilja och prioriteringar. Jag är inte så säker på att NATO-medlemskapet i sig skulle lösa upp den knuten. Däremot så sker det, vare sig man är medlem i NATO eller inte, så sker det i ökad omfattning med nödvändighet materiellsamarbeten, men också organisatoriska samarbeten. Och inte minst kan man väl lyfta fram det strategiska transportflyget med basering i Ungern med C-17, där vi ju Sverige själv är en mycket viktig aktör. Och ett medlemskap i NATO i det här sammanhanget tror jag inte är särskilt avgörande för vilka enskilda eller vilket övervägande som de enskilda nationerna gör. Jag vill avsluta med att framhålla att det här är en bra rapport och en mycket bra redovisning. Men regeringsdeklarationen bygger på försvarsberedningens slutsatser och den ligger fast. Och det innebär att det är inte för närvarande aktuellt med något medlemskap i NATO. Vi avser gå vidare på bred front och med hög prioritet att fördjupa samarbetet på som jag sagt, på alla håll. Och i enlighet med försvarsberedningen också stärka den operativa förmågan för Försvarsmakten. Det är inte detsamma, och det vill jag säga slut, det är inte detsamma som man ska undvika diskussion. Det är bra med all engagemang och all debatt inom försvars- och säkerhetspolitik i vilket sammanhang det än gäller och vad det i vilka områden det än gäller. Och jag tycker dagens övning är ett väldigt bra exempel på det och det kommer säkert fler. Tack ska ni ha. Tack så jättemycket Jan Salestrand. Vi har några korta minuter för lite uppföljande frågor. Jag kan ta in en fråga från publiken om det är någon som känner att man har någonting på tungan. Så det är bara att sträcka upp handen så kommer en mikrofon. Jag vill först gärna ta tillfället i akt att fråga dig Jan Salestrand. Det framgår ju i den här utredningen att visst, det pågår väldigt mycket samarbete. Det finns många stora fördelar och poänger med det. Men effekterna är marginella. Vad har du för kommentar på det? Håller du med om det? Nej, jag håller inte med om det, att de är marginella. Jag försökte visa det i mitt korta anförande här. Att jag tror att det är lätt. Jag går inte i polemik med Thomas Bertelmans, för han gör en väldigt bra belysning. Och jag tycker egentligen när man läser rapporten så är det precis det som visar hur mycket som har hänt. Och det händer saker alltjämt. Och vi har stor förmåga, vi är väl respekterade och det gäller att, liksom att kunna agera med andra. Gränsen går ju, nästa steg skulle ju vara ett fullt medlemskap. Och då är vi återigen folkligt stöd, försvarsberedningen, att vi ska ha en bred samsyn när vi går till stora, viktiga säkerhetspolitiska val. Mm. Och jag tror att skulle återigen utbryta en konflikt i vårt område så tror jag inte att det kommer vara avgörande om man är det ena eller det andra, utan det viktiga är, kan vi agera tillsammans och vi måste framförallt också stärka vårt eget försvar. Mm. Men finns det då någonting i de omständigheter vi lever i nu när vi har en NATO som satsar mer på det kollektiva försvaret, man vänder sig lite inåt och då blir det partnerländer, ja, intressanta, men i det avseendet vad gäller försvarsplanering inte lika intressanta. Finns det någon risk? Ja, men det där bygger lite grann tycker jag på att man kommer till återigen det här, och jag tror att den här kvalificerade sällskapet här är, jag tror jag har en lite annan syn, men jag tror att det finns lite en bild att man kan liksom luta sig mot någon annan. Det är någon som kommer till hjälp. Och det jag menar, det är inte så att, jag tror att det är ingen tvekan om vad vi står värderingsmässigt sett i det västliga systemet och
det är lite mer, vad finns i vårt område? Vad kan man tillföra? Naturligtvis handlar det om vad NATO kan tillföra vid en konflikt, vad man redan har på plats och så vidare, de som är NATO-allierade. Men också vad vi har tillsammans med Finland och de andra länderna här. Det är det som en angripare måste förhålla sig till. Och jag tror inte att en angripare i det här stycket skulle vara så dum som man säger. Nej, men jag kan nog lita på att den ena eller andra resursen inte kommer användas eller inte kan spelas ut. Så jag tror det är mer det än det explicita. Men däremot om vi hade levt i en egen värld där vi inte kan på något sätt ha någon möjlighet att agera tillsammans om man nu fattar beslut att i olika situationer göra det. Då är det mer bekymmersamt. Men jag tycker nog att svenska förband idag i allt ökad grad i princip är standardiserad med inte minst NATO, NATOs system. Mm. Då har vi en fråga här. Då kommer en mikrofon. Jens Pettersson. Jag har också uppfattningen att svenska förband är standardiserade till NATOs interoperabilitet. Men min uppföljande fråga blir då, vad avser regeringen göra och vidta för åtgärder så att Sverige får tillgång till frekvenser och kryptonycklar i länk 16 under fred och beredskap? Tackar. Jag tänker inte gå in djupare på den frågan. Det är en fråga som naturligtvis finns och den arbetas med. Och jag känner en ganska stor trygghet i att vi successivt också på det området vad det gäller kommunikation kommer att ha tillgång, den tillgång vi behöver. Och jag fördjupar det inte närmare, men det är en dialog som pågår och jag är inte så bekymrad på den. Och det är också ett område som man kan säga där vi tidigare, om du skulle gå tillbaka 5-10 år, så hade det inte varit i närheten av att kunna ha den tillgång till idag som vi har inom både planering, kommunikationssystem och annat. Mm. Vi ska alldeles strax gå vidare. Avslutningsvis bara, vad händer med utredningen nu? Hur kommer den att förvaltas av regeringen? Ja, vi kommer inte att, eller regeringen kommer inte att tillsätta någon följdutredning och annat, utan återigen att upprepa mig. Regeringsdeklarationen ligger fast, bygger på försvarsberedningen. Däremot så har regeringen säkert inte och inte någon annan någonting emot att det blir en fortsatt diskussion. Och då kommer den här rapporten vara en viktig del som jag sa här tidigare. Så att det blir ingen följdåtgärd i det stycket, utan tas emot som en bra rapport som kan användas framöver. Mm. Tusen tack för att du kom hit, Jan Salstrand. Du ska ut och resa, vet jag. Om du vill ha lite lektyr på resan får du gärna ta med dig en pocketbok såklart och en varm applåd härifrån. Tack så mycket. Sådär, då ska vi gå vidare och välkomna utredaren själv, Thomas Bertelman, som ska få göra en liten kort summering av rapportens innehåll. Varmt välkommen, Thomas Bertelman. Tack Lena och Folk och Försvar för inbjudan att komma tillbaka och göra en kort version av presentationen från förra veckan. Och jag gör det för att spara tid pang på och säger då att utredningen följer det uppdrag vi fått. Och det var ju att beskriva och analysera pågående försvarssamarbeten och komma med förslag till nya samarbeten och analysera konsekvenserna av förslagen. Och genomgången vi gör, det följer då våra samarbetspartners, alltså i närområdet, inom EU och med NATO och i vissa andra begränsade format. Men jag försökte göra det här med tre grundläggande dimensioner eller komponenter eller man ska säga av vårt samarbete i minne. Och det är de som har fått bli underrubrik på omslaget till rapporten, nämligen effektivitet, solidaritet och suveränitet. Det är de här komponenterna som utgör den försvarspolitiska delen av begreppet säkerhet tillsammans med andra, som ju anges som grunden för vår säkerhetspolitik av både regering och riksdag. Och en av rapportens poänger är att det finns en växande motsättning mellan de här dimensionerna. Och det skapar en spänning och framförallt en oklarhet om den svenska politiken. Och själva rapporten
kan sammanfattas i 7 stycken konstateranden eller iakttagelser. Och för det första är det grundläggande att alla länders försvar blir mer beroende av samarbete med andra. Trycket från teknikutveckling, förändring av modern krigföring, kostnadsökningar, ekonomiskt tryck från stagnerande eller minskande försvarsbudgetar. Allt bidrar till att inget europeiskt land kan längre på egen hand utveckla de förmågor som krävs för att militärt möta en resursstark motståndare. Och inte ens alla Europas länder tillsammans har längre de förmågor som krävs för att genomföra större krishanteringsoperationer. Och utvecklingen går därför mot en funktions- och uppgiftsspecialisering genom vilken man blir beroende av varandra när resurserna ska användas. Det är säkert en gammal debatt som Jan sa, men den har ju blivit än mer accentuerad. Så den utveckling av det svenska försvaret som nu ibland kritiseras i Sverige är inget undantag, utan det är en del av en generell utveckling, långsiktig, och den kommer med allra största sannolikhet att fortsätta. För det andra, om man då för kortets skull slår ihop de här beskrivna samarbetena med Norden, Baltikum, inom EU och NATO, så kan man säga att en sak är gemensam. Också som Jan var vänlig att säga, mycket kreativt samarbete har utvecklats på många områden, och vi har gjort stora besparingar. Det har betytt utvecklande av en del nya förmågor som kanske annars inte skulle ha kommit till stånd, och kanske inneburit att man kan bevara en del förmågor som annars vi hade fått avstå ifrån. Och mycket kan göras, och det är viktigt att man ägnar kraft åt detta framöver. Men slutsatsen är likväl den att i förhållande till det som är grundproblemet, nämligen gapet mellan försvarets resurser och dess uppgifter, så är effekten av alla de här samarbetena med nuvarande restriktioner trots allt marginell. Alltså i den bemärkelsen att effekten av samarbetena påverkar inte problemets utseende i någon större grad. Det skulle ta för mycket tid att gå in nu på de enskilda samarbetena. De finns beskrivna i rapporten och även i bilagan lite mer på djupet. Det finns i utredningens uppdrag en nyckelmening om att vi ska föreslå nya utvecklingsmöjligheter givet, citat, de möjligheter och begränsningar som de olika länderna omfattas av. Och därav blir då identifieringen av de här begränsningarna en viktig del av arbetet som vi har sett det. Och de ryms i det tredje konstaterandet, nämligen att restriktionerna för samarbetet är av olika slag, men sammantaget ändå avgörande. Det nordiska samarbetet bromsas av de deltagande ländernas skillnader när det gäller allianstillhörighet. NATO har sina restriktioner för hur mycket man kan samarbeta med ett land som inte är medlem, och hur mycket man vill, det vill säga vad medlemsländerna kan enas om, med tanke på att NATO är en mellanstatlig politisk organisation baserad på enhällighet. EUs restriktioner ligger på ett annat plan, nämligen främst i att man har tagit en time-out på obestämd tid, får man väl säga, när det gäller medlemsländernas nationella försvar, vilket sköts av NATO. För det fjärde, även inom ramen för de här restriktionerna så kan mycket göras. Det finns många nya möjligheter. Men det har varit en insikt som jag har förstått under utredandets gång. Internationellt försvarssamarbete är också mödosamt, komplicerat och resurskrävande. Och allt kan inte prioriteras. Det kräver en noggrann analys, och möjligheter betyder därför inte förslag nödvändigtvis. I försvarsberedningens mycket läsvärda rapport från i maj så finns hela 10 sidor ägnade åt nya saker som vi skulle kunna samarbeta kring. Men det ingår i vårt uppdrag, och därför har vi också pekat på en del
samarbetsmöjligheter, även om de inte är helt nya eller okända. Och de vi pekar på ligger inom ramen för nuvarande rådande restriktioner. De finns också i rapporten, att inte jag hinner gå in på dem nu. Men om någon efterlyser kan vi visa en bild. De här möjligheterna bör tas tillvara. Men återigen, samma sak. De kommer inte att på något väsentligt sätt påverka det som är grundproblemet, gapet mellan försvarets förmåga och dess uppgifter. Och därför leder då analysen, tycker vi, oundvikligen fram till en femte punkt i den här sammanfattningen. Nämligen en granskning av det som för svensk del är de viktigaste restriktionerna, nämligen våra egna. Och här är det svårt att inte peka på en del inre motsättningar och motsägelser som gör den svenska politiken oklar, både för oss själva och för andra. Våra grundas på suveränitetens krav. Vi vill undvika försvarsförpliktelser och behålla vår handlingsfrihet och därmed den nationella beslutande rätten över den operativa förmågan för försvaret av Sverige. Det är ju så den kanoniska formen lyder. Och att suveränitetskravet därmed står i motsättning till effektivitetskravet beträffande vår försvarsförmåga är ju ganska uppenbart. Men en del av oklarheterna kommer också från vår egen solidaritetsförklaring. Den utgör nämligen i formell juridisk mening faktiskt också en förpliktelse som är bindande. Och den är i själva verket varken mer eller mindre bindande än NATOs berömda artikel 5. Fast det här är inte alls verkar ha slagit igenom i den svenska diskussionen. Båda förpliktiga till stöd men lämnar till den enskilda staten att besluta vad för slags stöd. Men det är klart att NATOs förpliktelse har en helt annan trovärdighet på grund av att solidariteten är mycket starkare utvecklad inom NATO och stöds på både trovärdiga förberedelser och en stark organisation. Men det är en annan sak. Trots att den svenska solidaritetsförklaringen alltså juridiskt sett är bindande så är det nästan ingen utomlands skulle jag vilja säga som förstår den eller egentligen räknar med den. Med solidaritetsförklaringen så identifierar vi oss med stöd till våra grannländer i Norden och Baltikum och söder om Östersjön som samtliga utom Norge och Island är EU-medlemmar och som samtliga utom Finland är medlemmar i Norden. Vi deltar i NATO-övningar och vi ger stöd åt NATOs åtgärder som syftar till att ge återförsäkring till de alliansmedlemmar som nu känner sig mer utsatta efter det ryska angreppet på Ukraina. Och genom detta så når vi en ännu högre grad av identifikation med alliansen. Det har vi redan gjort genom 20 års nära samarbete inom ramen för partnerskap för fred för att utveckla vår samverkan. Och samtidigt har Östersjöområdet blivit något av ett kraftmätningsområde i ett nytt mer spänt säkerhetsläge i Europa. Och så vitt jag förstår så är den här solidariteten från vår sida med EU och NATO-grannar som känner sig utsatta i det här läget. Det är helt i linje med våra deklarationer, med våra intressen, med våra värderingar och har stöd av en majoritet av Sveriges befolkning. Men det innebär ett ökat riskbeteende, åtminstone om man tidigare trott att Sverige haft en möjlighet att stå vid sidan av i händelse av ett ryskt angrepp på något land i vårt närområde. Och av suveränitetsskäl så vill vi inte kompensera denna ökade risk när det är skydd som medlemskap i en kollektiv solidarisk försvarsorganisation skulle innebära. Detta förblir obegripligt för vår omvärld som gärna skulle se ett svenskt medlemskap, även om man förstås respekterar vår ståndpunkt. Och den här spänningen mellan solidaritet och effektivitet å ena sidan och suveränitet å den andra sidan har ju funnits länge, men den har blivit mer tydlig efter försämringen av det säkerhetspolitiska läget till följd av angreppet på Ukraina.
Och för det sjätte, det finns då olika sätt att reducera spänningen och oklarheten som uppstått i den svenska säkerhetspolitiken. Och ett sätt får ju att återgå till en mer restriktiv, traditionell alliansfri politik och att öka avståndet till NATO och ta tillbaka de åtaganden vi gjort om stöd på våra grannländer. Men vi kommer inte att kunna gå tillbaka till det som var det andra benet av den tidigare politiken, det vill säga eget nationellt någorlunda starkt försvar. Det ligger inte i korten. Utan vi kommer fortfarande att vara beroende av samarbete med andra. Och det betyder ju framförallt med NATO. Jag tror inte att någon egentligen går hem med något annat. Och vår förhållande till NATO bestämmer vi inte över ensamma. Den närhet vi har uppnått är ju resultatet av en önskan från två sidor. För det sjunde, jag lovar den sista punkten. Och det är kanske värt att understryka. Den här rapporten är inte en studie av ett svenskt NATO-medlemskap. Den frågan är mycket vidare än den som utredningen har haft att studera. Vad som ligger inom vårt mandat, tycker jag, är att konstatera att man kan inte komma ifrån att ett NATO-medlemskap alldeles uppenbart mer än något annat skulle öka effekten av våra internationella försvarssamarbeten. Inte minst de nordiska. Vi har ju rest runt i de nordiska länderna och jag tror det är en enkel sammanfattning är ju att ingenting skulle så befrämja ett fördjupat nordiskt försvarssamarbete som ett gemensamt alliansmedlemskap. Och ett sådant medlemskap skulle också göra vår solidaritet trovärdig, vilket den inte är nu. Alltså, effektiviteten och solidariteten talar för alliansfrihet, allianstillhörighet. Men frågan om NATO-medlemskap berör som sagt andra viktiga frågor som inte ingått i den här utredningens uppdrag att studera. De kanske kommer upp här idag, men vi behandlar dem inte och vi lägger inget förslag i den riktningen. Utan slutsatsen från det som vi har haft att studera är ju att de motsättningar och den oklarhet som uppstått kring de centrala dimensionerna effektivitet, solidaritet och suveränitet motiverar att frågan om ett NATO-medlemskap utreds på ett allsidigt, sakligt och intressebaserat sätt. Det vill säga utifrån de säkerhetspolitiska för- och nackdelar som frågan reser för Sverige. Och har vi då lagt till att eftersom vi på det här området har så mycket gemensamt med Finland och nu förbereder ett ännu djupare samarbete med Finland så vore det en fördel om en sån studie kunde göras gemensamt med Finland. Men det senare är ju inte någon förutsättning för den första slutsatsen. Avslutningsvis bara några ord om de kommentarer som rapporten har mött. Då vill jag säga att uppdraget gavs ju förra året. Och jag uppfattade det som att lägga ett långsiktigt perspektiv på de här frågorna. Och vi har ju försökt behandla de större sammanhangen och de längre perspektiven. Och när jag accepterade det här uppdraget så hade ju inte Ukraina inträffat. Och synen på Ryssland var visserligen i ökande grad pessimistisk. Men det var fortfarande fråga om i stort sett samma paradigm som gällt sedan Georgien. Så rapporten vill vara ett långsiktigt bidrag till en debatt som måste få ta sin tid. Vår förhoppning har förstås varit att rapporten på sikt kan bidra till större samsyn och i vilket fall inte till att vidga avstånden. Och alla vet att den säkerhetspolitiska identiteten hos ett land tillhör de mest djupt liggande och centrala attityderna i det kollektiva medvetandet. Och särskilt skulle jag tro i Sverige så berör det ju grunderna för vår självbild och för vår känsla av välgång och framgång. Och det kanske inte har varit fel. Men vad rapporten ändå gör är att lyfta fram det faktum att flera av de centrala antagandena som de här attityderna vilar på håller på att försvagas och bli allt mer löst grundade.
och att motsättningen mellan politikens olika delar växer och att riskerna ökar. Därav då vår slutsats om behov av en studie. Tack. Tack så mycket, Thomas Bertelman, som finns kvar under fortsättningen av seminariet här om det kommer upp, dyker upp någon fråga under de kommande diskussionerna som behöver tydliggöras. Då skulle jag vilja välkomna Anders Lindberg till att börja med. Anders Lindberg är alltså ledarskribent på Aftonbladet. Du ska få ge dina reflektioner under 10 minuter. Därefter ska vi få 10 minuters reflektioner av Mikael Holmström. Och sen har vi några minuter också för en gemensam diskussion. Men först ut är alltså Anders Lindberg. Varmt välkommen. Tackar så mycket. Jag ska väl kanske stå för lite av den här, det här svårbegripliga motståndet då mot NATO. Och jag vill börja med att tacka både Thomas Bertelman och Jan Salestrand. Det är väldigt intressant att höra, oavsett vilken roll ni har, att höra de reflektioner ni har om de här frågorna. Jag får ofta frågan vad mitt alternativ till att komma i NATO är. Och alternativet till att komma i NATO är att inte gå med i NATO. Jag tycker frågan är felställd. Om man vill bryta den militära alliansfrihet som har varit en viktig del i att Sverige haft fred i 200 år och byta ut den säkerhetspolitiska ordning som kanske tillsammans med Schweiz är världens mest framgångsrika när det gäller att hålla sig utanför krig, då har man bevisbördan. Mitt alternativ är att inte göra den förändringen, att inte bryta upp från den nuvarande politiken. Att gå med i NATO betyder att vi ger upp en del av vår suveränitet i praktiken. Att Sveriges röst i världen blir något annat än idag och betraktas som någonting annat av andra länder. Det är något annat att tala för sig själv och sina värderingar än att tala som en del av en militärallians. Att gå med i NATO betyder att vi kliver in under alliansens kärnvapenparaply. Det betyder att vi går från att vara en ledande nation i nedrustningsarbetet för kärnvapen och massförstörelsevapen till att själva bli en del av problemet. Att gå med i NATO betyder att var och en av oss skriver ut en check till andra länder. Från USA i väster till Turkiet i öster. Att en attack på dem är en attack på oss som vi är beredda att försvara oss mot. Vill vi det? Vill svenska folket det? Är människor i vårt land beredda att ta till vapen för att försvara den politiken? Det är det som är frågan om folklig förankring. För att det ska vara meningsfullt att utreda NATO-medlemskap måste detta vara ett alternativ som faktiskt finns på bordet. För detta brukar vi ställa 3 krav. Att Finland ändrar inriktning, att det finns en folklig förankring, att det finns en bred uppslutning i riksdagen. Finland har inte ändrat sig, även om diskussionernas vågor sedan flera år går höga. Om det nu blir ytterligare en NATO-utredning ska vi inte glömma att det har varit några tidigare. Man har inte ändrat sin grundläggande inställning. Även om statsministern personligen har en annan uppfattning än den rådande linjen. Någon folklig förankring i Sverige finns inte att tala om man då inte menar att svenska folket skulle vara beredda att strida och dö för något som är baserat på en opinionsmätning, möjligen 2. Någon bred uppslutning i Sveriges riksdag finns det inte. Det kan vi tydligt se i regeringsförklaringen och i det faktum att det är enbart 2 partier som aktivt driver medlemskap. Så min motfråga är varför utreda någonting som inte finns på bordet, som inte är ett seriöst alternativ. Vad är syftet med en sån utredning? Jag är skeptisk till tomma gester i utrikespolitiken och säkerhetspolitiken. Eftersom allt vi gör spelar roll för hur andra länder ser på oss och hur vi ser på oss själva. Om vi ska utreda NATO-medlemskap så ska vi göra det för att vi faktiskt är beredda att gå med. Annars ska vi låta bli. NATO är heller inget allrengöringsmedel som löser alla problem. När vi idag ser Rysslands nya form av krigföring, nya hot som vi ser allt från is till miljöförstöring, naturkatastrofer, Rysslands oljeberoende av transporter i Östersjön och så vidare, så ser vi att alliansen i allt väsentligt står ganska handfallen. NATO har svar på gamla hot, men inte på nya hot. Det nya NATO verkar väldigt gammalt ibland. Thomas Bertelman slår i sin mycket välskrivna utredning fast att vi inte får särskilt mycket pang för pengarna i vårt internationella militära samarbete. Även om Jan Salestrand inte höll med så tror jag att vi kan nog slå fast att Thomas Bertelman har en viktig poäng i detta. Ordet han använder är marginell. Men jag drar en annan slutsats av det.
För det Thomas Bertelman säger är inte konstigt. Vad vi har sett under flera år, det är att vi har använt, eller svenska regeringen har använt samarbete som en slags pysventil för nedskärningar i försvaret. När vi har skurit ner den svenska försvarsförmågan, då har lösningen varit att samarbeta med Norden. Sen när alla i Norden inte vill vara med, så har väl Norden till slut blivit Finland kvar som vi ska samarbeta med. Den här pysventilen är faktiskt en dimridå, eller en Potemkin-kuliss kanske man säger. Den har inte gett den effekt som skulle behövas. Den pysventilen stänger nu Thomas Bertelman på ett ganska effektivt sätt. Det går inte att säga att vi kan skära ner det svenska försvaret och förlita oss på samarbeten med andra när det inte finns några försvarsförpliktelser. Det tycker jag är en väldigt viktig slutsats. Men jag drar inte av det slutsatsen att vi bör närma oss eller gå med i NATO. Jag drar slutsatsen att vi måste stärka den svenska försvarsförmågan. När vårt grannland Ryssland nu utvecklas i allt mer nationalistisk och auktoritär riktning, vissa experter talar om starkare fascistiska drag i den ryska ledningen, så tror jag allt väsentligt att detta är riktigt. Vi tillhör de som har varnat under ganska lång tid för att regeringen ägnar sig åt skönmålning av utvecklingen i Ryssland. Och även i det tidiga arbetet i försvarsberedningen, inte nu i diskussionen, så fanns element av denna skönmålning med. Jag är väldigt glad att det nu är en konsensus kring att utvecklingen i Ryssland är mycket allvarlig och också ett hot mot svensk säkerhet. Men vad drar vi då för slutsatser av detta? Försvarsberedningen la sin rapport i maj 2014. Sedan dess har läget förändrats radikalt, både i Ukraina och i vårt närområde. Kanske tydligast för svenska folket illustrerats med den ubåtsjakt i Stockholms skärgård, ubåtsunderrättelseoperation, whatever man kallade, i Stockholms skärgård som vi har sett. Då måste i sådana fall försvarsberedningens rapport och slutsatser vara utgångspunkten för en höjning av nivån. Det är bottenplattan vi diskuterar utifrån. Alla försämringar efter det läget måste också motivera förändringar i politiken inför inriktningsbeslutet nästa år. Det betyder att vi måste höja de anslag vi lägger på Försvarsmakten och vi måste tidigare lägga de förmågehöjningar som försvarsberedningen fastslår som viktiga. Men vi måste antagligen också titta på nya möjligheter. Till exempel gällande armén, till exempel gällande luftvärnsförmåga och annat som kanske inte så tydligt finns med i försvarsberedningens rapport. Där måste vi också fundera över hur stärker vi den förmågan. Och vi kan inte komma tillbaka i inriktningsbeslutet efter Thomas Bertelmans utredning och säga att lösningen på detta är samarbete i Norden. Det går inte. Den vägen är nu stängd. Även om samarbete i Norden är jättebra. Jag tror att den diskussionen, de resurser som föreslås, de är för små, de sätts in för sent. Och innan nästa års beslut så måste den analysen revideras. Om det görs inom regeringskansliet eller tillsammans med riksdagens partier vet jag inte, men någon form av revision måste ske. Den diskussionen är dyrare än att prata NATO-medlemskap. Det är kanske inte riktigt lika roligt, men jag tror att det är betydligt viktigare. Jag vet att många i Sveriges säkerhetspolitiska expertis bara ser alliansfriheten som någonting socialdemokratin har hängt upp sig på. Den åsikt som på något sätt urminnes tider har varit folkmajoritetens i Sverige, den har blivit en slags udda åsikt, en irrationell invändning mot självklarheten att vi ska gå med i NATO. Jag tror det finns ett allvarligt problem i svensk samhällsdebatt på den här punkten. Och det är att försvarsdiskussionen förs av människor som är experter på försvar. Kan ni tänka er motsvarande läge att den ekonomiska debatten bara skulle föras av ekonomer? Var skulle man hamna någonstans då? Hur skulle den folkliga förankringen för en sån politik se ut? Jag tror det var Clemenceau som sa en gång att krig är för allvarliga saker för att överlåtas åt generaler. Jag tror vårt säkerhetspolitiska samtal är för viktigt för att överlåtas åt oss här. Jag tror att vad vi måste göra om vi ska gå vidare med en stärkt försvarsförmåga, det är att faktiskt bredda det här samtalet till betydligt fler människor än vad vi som är i det här rummet. Det handlar om att återta det som faktiskt var Folk och Försvars kärna när organisationen bildades. Att knyta an till alla de här människorna som finns i vårt land som ska stå för den här försvarsviljan och stå för den här försvarsförmågan. Jag hoppas att Thomas Bertelmans utredning kan bli en del i att uppnå den
den förändringen i det politiska samtalet. Och jag hoppas att det är den diskussion vi kan föra snarare än att diskutera ett säkerhetspolitiskt alternativ, NATO-medlemskap, som jag inte tror kommer att hända i någon som helst närtid. Tack! Tack så mycket, Anders Lindberg. Du är snart välkommen tillbaka upp hit. Men först välkomnar vi Mikael Holmström, säkerhetspolitisk reporter. Vi kan vänta med den bara. Ja, det kan man. Ja. Nu händer det saker här. Varsågod. Tack så mycket. Hör ni mig? Bra. Jag kom visserligen från Svenska Dagbladet och det är en tidning som på sin ledarplats driver att vi ska gå in i NATO. Men det är inte det jag kommer att tala om här. Utan jag tänkte försöka sätta Thomas Bertelmans utredning i ett lite annat perspektiv än de tidigare talarna. Mycket har sagt så jag kan kanske hålla mig kort. Men du får påminna mig när det är 5 och 8 minuter som har gått, Lena. Så att vi inte trillar ner för långt i historiken. Vad Bertelman påpekar är att den svenska säkerhetspolitiken inte längre håller ihop. Och det har blivit uppenbart i och med Rysslands upprustning, annekteringen av Krim och också NATOs ökade närvaro i vårt område. Samtidigt som alliansregeringen var på väg att avgå och regeringen och riksdagen informerades om den ryska upprustningen så inträffade en flygkränkning vid Öland. Och den nya regeringen hade knappt tillträtt förrän vi hade en ubåtsjakt. De som var med 1982 känner igen scenariot. Och när regeringen Fälldin 3 ersattes av regeringen Palme hade vi också ubåtsjakt i Stockholms skärgård. Det var året 1982. Är det så att vi är på väg in i ett nytt kallt krig? Ja, Finlands president Sauli Niinistö sa det i en intervju igår att vi är på tröskeln till ett nytt kallt krig. Men är vi det? Kanske ett förkrigsskede som Johan Victorin har skrivit på Krigsvetenskapsakademins hemsida. Och sådana signaler kom också från annat håll. En annan ledamot av akademin, den ryske säkerhetspolitiska experten Dmitri Trenin, varnade i tisdag sina artikel för läget. Väst och Ryssland har hamnat i en permanent kris, var rubriken. Och han säger att det här är inte kalla kriget, utan den här situationen så saknas så finns det en avsaknad av regler, skrivna som oskrivna. Det finns en stor asymmetri mellan makterna. Det finns en tydlig avsaknad av ömsesidig respekt. Det är en nästan universal brist på strategiskt tänkande. Det är därför större risk för en amerikansk-rysk konflikt än av den typen som vi hade i världskriget 1914. Det kalla kriget var trots allt kallt, men och det i stort sett kallt. Men det finns ingen sån säkerhet som fanns under kalla kriget och aktörernas regerande idag som då. Och då är frågan då, om man ändå ska dra den här analogin med kalla kriget. Hur var då vårt agerande under kalla kriget? Och då ska vi rita och berätta lite. Då använder jag ett begrepp här då. Detta är väldigt förenklat, jag har inte många minuter på mig, men det är ett förenklat resonemang som jag hämtat från Norge. Där har man två begrepp då i förhållande till Moskva och Washington som vi kallar det här. Avskräckning, förtroende, integration och avskärmning. Jag visar vad det betyder. Det betyder att Norge är med i NATO. De skyddas av kärnvapen. Det är alltså en avskräckning. De är ett grannland med Norge. De har väldigt hårda begränsningar för hur mycket man ska öva så i Norge, så bygger upp ett förtroende mot Moskva. Samtidigt då är man då som sagt med i NATO, så man är fullt integrerad i det militära kommandot och så vidare. Samtidigt har man då de här basförbehållen, inga baser i fred från NATO, inga kärnvapen i fred. Så att man liksom har en sån här, man ser det finns en balans här i tänkandet. Om vi går över till Sverige då, om vi lägger samma raster på Sverige 1980. 1984 som jag då tagit som ett exempel eftersom det är 30 år tillbaka. Då hade vi ett mycket starkt försvar. Försvaret var 850 000 man mobiliserat. Flygvapen, marin och annat.
Vi hade ett avskräckande USA, även om vi hade inga kärnvapen, men som den amerikanske generalen Richard Bowman säger i den här boken Den dolda alliansen som jag skrev för några år sedan, så säger man att Sverige var som en fästning jämfört med våra NATO-allierade. När det gäller förtroendet med Moskva så var vi inte helt fullt, men svenska nedrustningsutspel gjorde att vi, som Örjan Berner konstaterade 1984, vår politik har aldrig varit legat så parallellt med Sovjet som då. När det gäller integrationen så var vi ju inte med i NATO, men vi var ändå med i västliga, vi var med i västliga oljeklubben, annat västligt samarbete, så kan sätta så där en sån där markering där. När det gäller avskärmning så var vi ganska tydliga i vår politik. Vi tyckte inte om USA, vi var inte med i NATO, vi var inte med i EG. Det fanns en balans där i den här politiken. Man kan tycka vad man vill om den, men det fanns en balans. Det fanns någon sorts tanke bakom. Det fanns också något som heter handlingsfrihet. Om man tittar i svenska officiella papper från den här tiden så är det så att det inte är politiken. Man sa ju att det var alliansfrihet i fred syftat till neutralitet i krig. Mycket 5 minuter, ja. Men det fanns alltid en handlingsfrihet. Det var en handlingslinje, neutraliteten. Målet var att, måste jag titta så jag citerar rätt. Målet var att i alla lägen och former som vi själva väljer trygga en nationell handlingsfrihet. I alla former och i lägen som vi själva väljer trygga en nationell handlingsfrihet. Det innebar att om det var så att vi hotades så kunde vi snabbt gå över på NATO-sidan. Och det var därför de här hemliga förberedelserna fanns. Ja, hur är det då 2014? Ja, försvaret. Man kan säga att den här handlingsfriheten har vi slarvat bort. Försvaret under Göran Perssons tid var som man sa. Ja, man behövde ta 1 miljard extra i budgeten. Fram 1 miljard extra i budgeten så kunde man ta den på försvaret. Under Reinfeldts tid så var det ett särintresse. Man fattade inte från 2007 vad som höll på att hända i omvärlden, utan man körde här att finansen skulle min själv sätta försvarsdepartementet på plats. Det var det som gällde. Och som har sagts här, det här internationella samarbetet blev en pysventil, en förevändning på Demkin-kuliss för det här. Idag ska jag säga, ja, vi tar, vad har hänt, vad är det idag då? Norge med NATO, de har avskräckning, de har grannlandssamarbete och säkerhetsavtal och så vidare då uppe i Norska havet med Ryssland. Norge har, vad jag vet, inte kränkts av rysk flyg. De är fortfarande integrerade i NATO. NATO har liksom gått tillbaka till mer traditionella uppgifter. Och de har fortfarande sina förbehållare, inga baser och kärnvapen i fred i Norge. De har en balanserad politik. Sverige, ja, vi har inget försvar. Den nuvarande organisationen är dimensionerad för att, eller vi har inget nationellt existensförsvar ska jag säga. Den nuvarande organisationen är dimensionerad för att hålla 2000 man i internationell tjänst. Flyget och marinen ska på sin höjd vara ett incidentförsvar. Insatsförsvar är ett missledande ord. Avskräckning där, det blir tomt. Förtroendet i Moskva för Sverige tror jag var ganska lågt. I Ukraina-kriget har vi varit drivande bakom det här östliga partnerskapet. Och det är det, liksom det som fört oss på direkt kollisionskurs med Putin-regimen. Så där blir det också blankt. Integrationen, ja, vi är väldigt integrerade. Vi har ju hört här, vi är jätteintegrerade. Har ni ju föregående talare beskrivit det. Nästan fullt där. Men som sagt, effekten av det här är lite tveksamt. Men som det framgick, blir det krig så måste vi ställa upp för balterna. Det har ju både Salestrand och Bertelman sagt här. Jaha, hur är det då med avskärmningen? Ja, vi är ju inte med i NATO. Så det finns en liten där. Och möjligen har regeringen och regeringsförklaringen har ju sagt att vi ska vara alliansfria. Tydligare än vad Göran Persson och Anna Lindh sa. Så möjligen är det här liksom på väg upp. Vi har en liten pil där. Men om vi jämför här då med det här. Det finns ingen balans här.
Och vad är handlingsfriheten? Ja, vi kan öka försvaret som du vill, Anders. Men då ökar vi försvaret då. Gör vi det? Då ökar vi försvaret till 1984 års nivå. Då var Olof Palme statsminister och Kjell-Olof Feldt försvarsminister. Då satsar vi 2,7% av BNP på försvaret. Idag satsar vi 1,1. Idag satsar vi ungefär 42 miljarder. Då måste vi satsa 113 miljarder för att komma upp i den nivån som Olof Palme ansåg nödvändig. När man säger att man ska öka Sveriges röst i världen, visst ska vi göra det. Och när man drömmer sig tillbaka till Palmeåren. För det första har världen ändrats, men för det andra är det så att Sverige åtnjöt respekt. Det berodde ju på att vi ändå hade ett betryggande försvar. Vi hade skött om vårt eget hus. Så är det inte nu. Ja, och så ska vi samarbeta med Finland. Jag bara tar det till slut. Hur mycket är kvar? En och en halv. Ja, det räcker. Det är 30 år lite olika länder här, men det klarar vi nu av. Finland, ja, de har faktiskt ett försvar som är avskräckande. Och har de tröskelvapen som både Christer Andéns utredning och Thomas Bertelmans utredning tagit upp. De kan flytta sina trupper till Åland. Därför att deras marinfartyg har de luftvärnsrobotar som Borg och Reinfeldt strök 2007 från Visbykorvetterna. De har de långräckviddiga kryssningsrobotar som försvarsberedningen drömmer om men som vi inte vet om vi kan finansiera i Sverige. De har alltså en avskräckningspotential och de har resten av ett nationellt existensförsvar. De har också ett visst förtroende i Moskva. Ninis, du har träffat Putin och sagt vad han tycker. De är som vi integrerade, här är ju samma sak. Men de är lite mindre avskärmade än vad vi är. För de har faktiskt utrett det här med NATO-medlemskap flera gånger om i olika vändor. Utan att gå med i NATO. Alltså det är inte så att man utreder något behöver man inte gå med. De har konstaterat för- och nackdelar vad det kostar. Så att det här samarbetet med Finland det är väldigt omaka. Ja, då har jag fyllt min kvot, tror jag. Tack. Välkommen, Anders. Du får ta plats där så lite lättare. Vi har, tack så mycket till att börja med Mikael Holmström för din illustrativa matris här. Mycket intressant. Då jag öppnar upp för frågor på en gång. Vi har några minuter här, nämligen för frågor. Här kommer då en mikrofon till Eva Halldén. Varsågod. Ja, Eva Halldén. Anders, jag skulle vilja denna fantastiska tillfälle att du tittar på det som Mikael nu har ritat upp. Och så vill jag höra i vilken utsträckning du håller med vad gäller graden av uppfyllnad i olika rutor. Ja. Alltså som man frågar får man ju svar, va? Det är ju också känt. Och det är klart att ställer man upp matrisen på det här sättet och gör så att säga, om spegeln är situationen under det kalla kriget och sen konstaterar hur läget ser ut idag, så är det klart att det som kanske saknas i matrisen är väl också att både Moskva och Washington är två helt andra saker än vad som finns med i den här matrisen. Det är också så att hotbilden mot Sverige är någonting helt annat än vad det var under det kalla kriget. Så att bara jämföra de här rutorna med så att säga en hotbild som, jag antar att hotbilden här är ett angrepp som bara innefattar Sverige, så kan vi ju konstatera det att det angreppet har försvarsberedningen väldigt tydligt sagt att det är osannolikt. Och det har försvarsberedningen sagt under lång tid om vi tittar på de senaste beredningarna. Så att i relation till det hotet som då inte finns så är naturligtvis den här analysen riktig. Men frågeställningen är då, hur ser den ut i relation till de hot som finns? När vi ser den här hybridkrigföringen som Ryssland ägnar sig åt till exempel, när kanske inte det är en militär invasion vi står inför utan obehöriga påtryckningar på Sverige. De kanske vill låna Slite hamn lite och ställer politiska påtryckningar på det på grund av oljan till exempel. Hur förhåller sig det här i det läget? Ska vi då sänka deras fartyg? Är det ett effektivt instrument? Nej, det är nog inte det. Och då är det andra typer av instrument som vi behöver använda. Och då blir det betydligt fler rutor än bara avskräckning som det handlar om. Det kanske är handel som är en ruta. Det kanske är samarbete över Östersjön som är en ruta. Det kanske är samarbete inom EU som är en ruta. Om vi ska titta, vem har vidtagit effektiva åtgärder mot Rysslands invasion i Ukraina?
Jag tror nog att sanktionerna som EU och USA har är mer effektiva kanske än de säkerhetspolitiska militära instrument som NATO kan använda. Så det kanske är en ruta. Och då blir plötsligt det betydligt fler rutor och betydligt fler handlingsalternativ. Så att det är mitt svar. Men naturligtvis ställt i relation till det kalla kriget om Ryssland kommer liksom mot Kapellskär och ska invadera oss, ja, då är ju det här en korrekt bild. Men den världen är, som Mikael Holmström så förträffligt påpekade, faktiskt borta. Mm, vi lämnar över ordet till illustratören Mikael Holmström. Som jag sa var ju det här en väldigt förenklad bild, och jag menar, det är klart att det har ändrats mycket. Men det är så att jag tror bara det är Anders Lindberg och Fredrik Reinfeldt som tror att den gamla planeringen var att vi skulle utsätta för ett isolerat angrepp. Det var ju aldrig tal om det, har aldrig varit och inte nu heller. Utan alla angrepp på Sverige handlar om att vi drogs in i en konflikt mellan stormaktsblocken. Det var ju även så under kalla kriget. Det svenska försvaret var ju aldrig byggt för att ensamt stå emot en stormakt. Det är en myt som har drivits fram av den här nymoderaterna som har att lägga ner försvaret. Det är inte sant. Mm. Tack, då ska vi lyfta in en fråga här. Mats Åberg, varsågod. Nu då, tack. Thomas Bertelmans utredning lägger en god grund för en intellektuellt hederlig debatt. Om man ska ha respekt för båda sidor så måste alltså debatten vara hederlig. Vi kommer i ljuset av solidaritetsförklaringen att få en debatt om värdlandsavtalet. Hur ska vi föra den? Anders, varsågod. Ja, alltså en av de frågorna som jag tycker har funnits under försvarsdebatten under flera år, det handlar ju om hur de här samarbetena ska utformas. Jag tycker inte, om man ska till det ur politiskt perspektiv, att det är särskilt konstigt att vi har ett värdlandsavtal med NATO, när vi övar med NATO, när vi genomför insatser med NATO runt om i världen och har gjort under ganska många år. Då är detta inte en märklig utveckling på något sätt. Den blir en märklig utveckling om man försöker ladda det med att det är ett steg mot NATO-medlemskap. Och jag noterar i debatten att både i viss mån kanske Vänsterpartiet men även då NATO-lobbyn försöker liksom ladda det här som att nu är det en stege och det här är ett steg liksom på vägen mot NATO. Om man ser det som det, ja, då blir det en politisk, tycker jag, politisk diskussion som kan bli ganska trasslig. Men det är ju inte det. Det är ju inte en korrekt bild av vad värdlandsavtalet är, och det är inte en korrekt bild av vad som beslutades i Wales heller. Så att det är ändå digitalt på en punkt om vi har försvarsförpliktelser eller inte. Och då är ju frågan, ska vi samarbeta utifrån den begränsningen på ett bra eller dåligt sätt? Och det är klart att vi ska då samarbeta på ett bra sätt utifrån den begränsningen, och då är det här värdlandsavtalet en del. Det finns många andra frågeställningar när man har NATO-övningar som också har blivit såna här pseudodebatter som egentligen handlar om NATO-medlemskap. Och jag tycker i grunden att man ska försöka hålla isär det där. Därför att det här är en viktig del av vår säkerhetspolitik, och då ska vi ha de här avtalen, eller det här avtalet då. Mm. Det är min uppfattning. Och jag har ingen som helst problem att försvara NATO-motståndare som jag är, att vi har den typen av samarbeten eller att vi har insatser med NATO i olika länder. Mm. Mikael, varsågod. Ja, det konstiga är att redan 2009 så sa riksdagen att vi skulle ha med en solidaritetsförklaring att vi skulle kunna ta emot hjälp. Men i det här vackert väderscenario eller stämningen som var, så tog det ju ända till 2014 innan alliansregeringen kunde sluta avtalet med NATO. Nu ska det ta ända till 2016 innan nästa regering kan sluta det här. Tänk om omvärldsläget fortsätter i samma försämringstakt som efter Krim. Kanske 2016 är alldeles för sent. Och dessutom, vilket inte har nämnts här, eller Thomas antydde det, det är inte så att det står här NATO-länder på kö för att hjälpa Sverige. Tvärtom är ju signalerna, inte minst från USA men även från Norge, är de tydligaste. Att är man inte med i NATO kan man inte räkna med hjälp. Eller det som Fogh Rasmussen sa om det här om att Sverige hoppades på hjälp från NATO. Det är som en graviditet. Antingen är man gravid eller också är man inte gravid. Antingen är man med i NATO eller också är man inte. Jag tror inte man ska räkna med hjälp. Det pratas här, även Salustan tycker, antyder att ja, det kommer om det. Vi är inte ensamma, utan vi kan nog samarbeta. Ja, men alla länder har ju skrivit ner sina försvar utom Ryssland. Mm.
Jag har noterat en hel del personer som vill ställa frågor. Vi ska gå över på nästa programpunkt. Jag vill bara, nu vet jag att Christer Andrén sitter med mikrofonen i handen. Är det en fråga som bör ställas till dessa två herrar eller ska det vänta till politikerpanelen? Mera kommentar än fråga. Så att, ja, men då avslutar med en kort kommentar från dig. Absolut. Ja. Då vill jag säga det att för det första att Thomas har ju på ett oerhört förtjänstfullt sätt dissekerat de obalanser som finns mellan försvarspolitiken och säkerhetspolitiken och som nu har blivit synliga, som har funnits under lång tid men som nu blir synliga i den nya situationen. Det här schemat är väldigt intressant, men jag skulle vilja säga att det är väldigt stora skillnader som påtalas här. Det är väldigt stora skillnader mellan läget 1984 och läget nu, men inte bara i första rutan där med vår förmåga utan i många andra avseenden. Intressantare tycker jag egentligen är att göra en jämförelse mellan hur vi resonerade i början på 90-talet. För då var det så att säga inför en situation som fortfarande innehöll osäkerheter av ungefär de slag som vi nu ser så att säga realiseras. Och de resonemang som fördes i 1992 års försvarsbeslut och då vi kom fram till att dimensionerande hotet för svensk försvarsplanering skulle vara strategiskt överfall. Det ger en bra relief och leder naturligtvis i grunden fram till med den slutsats som ni är ganska eniga om, nämligen att det krävs mycket kraftiga förstärkningar och det är inte förstärkningar 2024 utan det är förstärkningar både 24, långsiktigt och kortsiktigt. Och detta, det var den fråga jag skulle vilja ställa till Janne Salestrand här nu, hur regeringen ser på den växande dilemmat att vi kommer att krävas pengar både nu och då och inte bara pengar utan det är andra resurser också som är gränssättande för vad vi kan göra och där det finns en direkt konkurrens mellan det som vi kan göra på längre sikt och på kort sikt. Mm. Slutligen, Finland. Det finns en skillnad mellan finsk och svensk säkerhetspolitik som förutom det som framgår den första rutan och det är att Finland har ju konsekvent så länge som man har så här, haft den politiska optionen betonat att frågan om NATO-medlemskap är en finsk fråga, naturligtvis också en fråga i Bryssel, men det är inte det man har förbehållit sig så att säga rätten och optionen att fatta det beslutet oberoende av Moskva. Vi har inte på samma sätt gjort den. Samtidigt kan man ju säga att det här är en finsk fråga. Janne Nygren hade en väldigt bra inlägg häromdagen kring detta. Men frågan om svenskt medlemskap är kanske inte i första hand en fråga som avgörs här utan en fråga som styrs av besluten i Helsingfors. Mm, tack så mycket. Tack. Vill ni ha någon kommentar på det innan vi går vidare? Anders? Nej, jag tror att om man tar det här sista spåret som du pratar om Finland så tror jag att när man pratar med folk i Finland så pratar de ju om svensk försvarsdebatt som de tycker är intressant på olika sätt. Och här pratar vi om finsk försvarsdebatt som vi tycker är intressant på olika sätt. Jag tror att det finns ett ganska stort mått, ursäkta uttrycket kanske, men önsketänkande hos vissa grupper på båda sidor om att man ska kunna använda den andra sidan som ett positivt exempel för att så att säga visa att NATO är en bra lösning. Men det som förenar Sverige och Finland det är ju att vi har ju ett geografiskt läge där vi på något sätt ändå vi är beroende av varandra. Vi hänger ihop historiskt och geografiskt ligger vi där vi ligger. Så jag tror att det blir svårt att varken för Sverige och Finland att föra väldigt mycket annorlunda politik på den här punkten än det andra landet. Vi har på något sätt det finns en historisk kontinuitet här. Och det tror jag också speglas i att i båda länderna så är så att säga, grundinställningen fortfarande att man inte ska gå med i NATO. Och jag tror att den grundinställningen kommer att finnas kvar. Jag tror att inte det här säkerhetspolitiska läget kommer att ändra den. Mikael? Ja, jag är inte lika säker på att folkopinionen kommer att vara den alltid har varit. Jag menar, de här sista mätningarna tyder ju på att det inte är så. Och socialdemokratin har ju då byggt mycket av försvaret av alliansfriheten på att det har haft en stark folklig förankring. Vad är deras plan B om den folkliga förankringen svänger och går åt andra hållet? Det är bara en fråga, det är inget påstående att det skulle bli så. Tack. Vi tar med oss den frågan till nästa panel. Tusen tack Anders Lindberg och Mikael Holmström.
Så, nu är mikrofonen på också. Då vill jag välkomna här Kenneth G. Forslund som är ordförande i utrikesutskottet, Socialdemokraterna. Välkommen hit. Och så vill jag även välkomna Hans Wallmark som är ledamot försvarsutskottet och försvarspolitisk talesperson. Moderaterna. Och Kerstin Lundgren, Centerpartiet, som också sitter i utrikesutskottet. Varmt välkomna hit. Ni ska få några inledande minuter var för att ge era reflektioner och sen öppnar vi upp för en gemensam diskussion. Och Kenneth, du får börja. Varmt välkommen och varsågod. Tack så mycket. Och jag skulle vilja knyta an till en sak som Anders Lindberg sa som jag tycker är väldigt viktig. Vi är alla här i det här rummet väldigt engagerade i den här debatten och diskussionen om försvar och om säkerhetspolitik, om för eller emot NATO. Men ska en sån här diskussion bli relevant så är det oerhört viktigt med just det som Anders Lindberg pekar på, att den måste bli folklig. Därför vilken väg vi än väljer i de här frågorna så måste det i ett demokratiskt land som Sverige, och det vill vi alla att det ska fortsätta att vara, så måste det ha en djup folklig förankring. Därför att annars kommer inte besluten och vägvalen som vi gör att vara relevanta och hållbara. Och därför så skulle jag faktiskt vilja be allihopa här, alldeles oavsett vad ni har för åsikter, om det liksom är åsikter som jag delar eller rakt motsatt, att bidra också till den publika debatten ute så att vi får igång den här breda debatten. Därför att även om jag som socialdemokrat inte ser att ett NATO-medlemskap är aktuellt och därför inte tycker att det är meningsfullt att utreda det, så tycker jag att det är värt att diskutera säkerhetspolitiken, den svenska försvarsmakten, hela liksom den säkerhetspolitiska situationen och arkitekturen runt omkring oss. Jag vill verkligen uppmana alla att bidra till den publika debatten. Sen finns det en sak som vi inte pratar särskilt mycket om i detta nu. I den här utredningen så pekas det ju på två olika scenarier när vi kommer till NATO-frågan, gå med eller inte gå med. Men varför, om vi nu skulle behöva gå med, varför skulle det, vad är orsaken till det i så fall? Vad är grundproblemet? Ja, grundproblemet ur svensk synpunkt, om vi liksom borrar oss ner ordentligt, det måste ju handla om att vi har en stor granne, en hygglig bit ifrån oss förvisso, men ändå en stor granne som vi inte har förtroende för, därför att Rysslands utveckling idag imponerar inte på oss. Och nu pratar jag inte om den militära utvecklingen, utan nu pratar jag om den demokratiska utvecklingen, där demokratin är satt på undantag i Ryssland. Och det är dessutom en demokrati som aldrig kan växa sig så särskilt stark eller etablera sig. Och det är det som jag tycker är grundproblemet i den ökade hotbild som vi ser idag. Det är att vi har ett Ryssland där man kan anta, tycker jag, att de agerar på det sätt de gör, därför att det handlar om andra inrikespolitiskt relaterade avvägningar för det ryska ledarskapet. Där det handlar om att hålla ihop ett land som är i vissa stycken disparat. Och då vill man dels visa sig stark för den egna befolkningen, söker olika möjligheter att göra det. Och dels så har man också då behovet av att, för att bygga den här styrkan, projicera att det finns ett hot mot Ryssland. För att därigenom skapa den här interna enigheten. Så att jag tycker att vi borde ha med ett, så att säga, tredje alternativ också till handling, och det är att fundera över hur kan vi, Sverige, EU, resten av den fria världen, om man ska använda ett gammaldags uttryck, bidra till en positiv inrikes utveckling och en demokratisk utveckling av Ryssland. Därför det skulle vi verkligen tjäna på säkerhetsmässigt i Europa och i vårt närområde och resten av världen. Tack så jättemycket. Då lämnar jag över ordet till Hans Wallmark. Varsågod.
Stort tack för det. Jag tycker att det Kenneth just nu sa är bra. Jag tycker det är faktiskt en frontförändring som jag verkligen hälsar välkommen och uppskattar. Jag tycker det fanns ett tonläge med öppenhet och att man välkomnar en debatt som jag inte alltid riktigt har hört. Och det tycker jag vi ska ta fasta på. Jag delar nämligen den slutsatsen att vi behöver en frimodigare, respektfullare debatt. Där vi inser att vi har lite olika åsikter, vi har lite olika röster. Men det tror jag i grunden också kommer att medverka till förändringar utav opinionsläget i landet. Så att jag välkomnar det. Jag måste bara komma med två andra saker. Anders Lindberg sa att man ska inte ha tomma gester i utrikespolitiken. Och då tänkte jag att han skulle börja prata om erkännandet av staten Palestina. Men det gjorde han inte. Och sen så sa ju Salestrand flera vackra saker. Han sa att regeringen nu stärker försvaret med den budget man har lagt. Det vill säga man lägger samma som alliansen. Minus då ungdomsarbetsgivaravgiften. Det finns en god förmåga. Det är förklaringen till att vi är superpartner. 2013 så hade vi 45 övningar. Det var fler än någonsin tidigare. Det var en fördubbling på 5 år. Mycket vackra saker. Det var ju synd att de inte sa det före valet. Om detta. Det här är lite som Jeopardy. Jag har liksom svaret. Och så gäller det liksom att formulera frågan, hur man kommer dit. Och jag tror att det är en del saker som har varit inne på. Det som leder mig till ändå svaret NATO är ju den beskrivning som både, jag tyckte var mycket bra föredragning av både Salestrand och Bertelman. Men det är ju liksom den beskrivning som vi ändå landar i, hur det ser ut i vårt område. Och att vi har solidaritetsförklaringen, vi har olika former av garantier och relationer, både via vårt EU-medlemskap, solidaritetsförklaringen och en del annat. Och då är det så, Anders Lindberg, att om något skulle inträffa mot Litauen, eller Polen, eller Rumänien, så kommer vi ju inte att klia oss i huvudet och fundera på vad vi ska göra. Problemet är då att vi säger också att andra länder, om något skulle hända oss, så kommer vi att vara involverade i ett större mönster. Jag tror det. Ja, men precis så är det. Det är verkligen min grund också för den analys jag gör. Det som då komplicerar bilden, det är ju precis detta att Anders Fogh Rasmussen, Norges försvarsminister, Jens Stoltenberg, Mark Brzezinski tidigare, eller den avgående USA-ambassadören, de säger ju alla det att ja, men ni kan inte med någon automatik påräkna stöd. Ni kan inte med någon automatik påräkna stöd. Och det gör att jag tror att vi måste därmed föra en djupare och seriösare diskussion. Därför att det är så att säga det villkoret som ligger. Sen tror jag ju också utöver det att vi är på väg att få en helt ny normalbild i vårt närområde. Med övningar, kränkningar, incidenter, provokationer. Och det kommer att leda till, tror jag, ett antal slutsatser, ett annat läge. Och därför så tror jag att just nu är tiden inne att göra det Kenneth pratar om. Nämligen föra en respektfull dialog och diskussion som jag då önskar ska naturligtvis sluta i någonting annat. Och jag finner också rätt naturligt att man gör det i någon form av nordisk sammanhang. Jag är ju för tillfället i år Nordiska rådets president. Vi har precis avslutats Nordiska rådets 66:e session här i Stockholm. Och det var bland annat Thorvald Stoltenberg, Norges tidigare utrikesminister. Han har ju för de nordiska utrikesministerna för ett antal år sedan tagit fram en säkerhetsförsvarspolitisk rapport med 13 olika punkter på hur man på olika sätt kan öka samarbetet. Och hans förslag vid sessionen nu i Stockholm förra veckan, det var ju att man kanske skulle tillsätta en nordisk kommission med representanter från de olika länderna som skulle följa upp och granska hans Stoltenberg-rapport. Jag tycker det är en god tanke och det ligger liksom linje lite grann med det Bertelman också skissar på. Jag skulle ju sen för sin del kunna tänka att man kan bryta ner en ytterligare underavdelning, att vi hittar ett format med Finland, där vi kan föra den här typen av diskussion och dialog. Det behöver inte nödvändigtvis vara en utredning, det kan vara en kommission, det kan vara en parlamentarisk grupp. Jag tycker man kan vara lösare i formen, men där man ändå ska hitta en form för att göra detta, både i en nordisk kontext och kanske i en finsk-svensk. Och jag tror att det är viktigt att vi gör det. Utan det är skälet att vi också måste visa att det är vi som råder över vår egen situation. Vi är här i vårt eget hus. Det är vi som ska bestämma hur vi gör. Det görs i Stockholm. Det är Finland som ska bestämma vad man gör i Finland. Det görs i Helsingfors. Det är inte Moskva och den typen av relationer. Och därför tycker jag att vi ska ta kommandot och visa att vi har den möjligheten, den frimodigheten. Och det kan vi göra på det sättet. Därför tycker jag det är djupt beklagligt att försvarsministern har varit så kategoriskt avståndstagande mot att på något sätt ta nu Bertelmans utredning vidare. Jag tycker man kunde ha sänt ut den på remiss. Jag tycker man kunde ha funderat på andra former. Jag uppskattar inte det kategoriska nejet. Däremot uppskattar jag Kenneths öppenhet här i debatten. Tack. Tack så mycket, Hans Wallmark. Då ska vi se Kerstin Lundgren. Varsågod. Ja, tack. Jag tillhör då inte de som spelar Jeopardy. Jag har vare sig ja eller nej svaret. Jag tycker att det är en felaktig ingång när vi diskuterar det här. Många tar fasta på, det har vi hört här också, på försvarsberedningen.
Men jag hör att vi ju stödjer oss på olika delar i försvarsberedningen. Det hörde jag igår också när jag var med på en övning med försvarsutskottet och försvarsministern. Vi fördjupade säkerhetspolitiken och man fick förlängd tid våren 2014. Det var bra, men vi kan ju se att det händer mer saker. Och frågan är om man inte borde göra en djupare analys än så inför den inriktningsproposition som ska komma 2015 på våren. Och jag tycker att Bertelmans utredning är en bra grund också för en sån fördjupad analys och fördjupad diskussion. Skulle gärna sett att vi hade kunnat ta den typen av steg tillsammans. För det är ju så som vi har sagt, och det har vi sagt alla i riksdagen, att ensam är inte stark, även om vissa vill försöka antyda det. Vi bygger säkerhet tillsammans med andra. Vi har solidaritetsförklaringarna, inte en utan flera. Men det är ju som också framgår av den tidigare utredningen som också Bertelman visade, att trovärdigheten är lite si och så. Vad står det för egentligen? Vad innebär det egentligen? Vi uppfattas som en nära allierad med NATO, det är helt rätt. Vi talar om solidaritetsklausulen, men där ute är jag inte så säker på att man heller vet riktigt vad det står för. Och jag hörde ju då Jan Sahlstrand som sa att bilden är att vi lutar oss mot någon annan. Men det är inte så, hörde jag honom säga i sin föredragning här. Och det är ju också en dubbla budskap, tycker jag. Försvarsberedningen konstaterade att samarbetet i Norden var ett komplement och inte en ersättning för samarbete till exempel då med NATO. Man betonade också att en väl fungerande transatlantisk länk var oerhört viktig för säkerheten i vårt närområde. Och det får ju inte leda oss till att vi nu får ett Finlandsfokus, vilket jag lite grann känner att vi är på väg in i. Det är fortfarande ett komplement till Norden och till övriga samarbeten. Och jag hoppas, för att använda pyspunka uttrycket, jag hoppas verkligen att inte Finlands fokus blir en ersättning och blir så att säga det som blir diskussionen och debatten om vår framtid när vi går in mot 2015. Det är en viktig utredning om vårt försvarspolitiska samarbete som vi har fått, och jag är glad att vi lyckades få den på plats. Det är ju rätt, allt kan inte prioriteras. Sverige kan inte själv, kommer inte att kunna oavsett om regeringen heter det ena eller det andra. Och vi kan ju också konstatera att försvarsberedningen och vi alla säger att den europeiska säkerhetsordningen är kraftigt försvagad till följd av vad vi har sett. Ryssland utmanar grundläggande principer för fred och säkerhet i Europa. Det är en svårförutsägbar säkerhetspolitisk utveckling i regionen. Och det har blivit allt tydligare, tycker jag, att vi behöver en fördjupad säkerhetspolitisk analys. Man måste då fundera naturligtvis på hur kan vi åstadkomma en konsekventare säkerhetspolitisk grund själva? Behöver vi göra det tillsammans med andra? Jag är öppen för diskussion tillsammans med andra i Norden, men också tillsammans med Finland om så är. Men vi får inte fastna i en Finlands hörna. För då tror jag att vi gör oss själva en björntjänst. Och jag hör, eller jag, så att säga, jag frågade så sent som igår, finns det någon närmare analys säkerhetspolitiskt om vad en sån Finlands hörna kan innebära? Och det har jag inte uppfattat att det finns. Och jag tycker att det är också en viktig sak att ta fasta på. För som sagt, vi behöver en säkerhetspolitik som är trovärdig. Och den handlar både om de mjuka klossarna som inte fanns med här. Men det måste också finnas naturligtvis en hård kärna för att vara trovärdig. Och vi kommer att ha ekonomiska begränsningar. Oavsett om regeringen heter det ena eller det andra, om den är ny nu eller ny imorgon. Och det gäller inte bara i Sverige. Det gäller ju också faktiskt många i vårt
som vi samarbetar med, inte minst i Europa. Så jag hoppas att vi kan få en vidare utredning utifrån vad Bertelmans utredning har presenterat. Där vi också faktiskt kan få en djupare analys av vad ett NATO-medlemskap skulle kunna innebära. Och det handlar inte om att Centerpartiet har sagt ja till NATO, för det har vi inte. Men vi tycker att det finns skäl att få en djupare analys för att se också om vi kan få en bättre dialog och diskussion så. För ibland så låter det som att vi är antingen på 84 och pratar eller kalla krigsretorik eller något sånt här. Och man pratar om djup folklig förankring, gärna och självklart så. Men den djupa folkliga förankringen tycker vi ska vara på en uppdaterad bild. Så att vi kan få ett bra underlag för en sån diskussion. Och det skulle vi i sånt fall välkomna. Och då handlar det inte om heller, tycker jag, vilket jag också hör ska jag säga i de här samtalen. En tvetydighet från den nya regeringen. För ibland så låter det som att vi ersätter någonting med en samtalsövning tillsammans med Ryssland. Och jag tycker inte att det är det som vi ska sända ut idag. Vi måste klara att ha en annan ton, tydligare än så. Tack. Tack så mycket, Kerstin. Vi ska lyfta in frågor. Jag vill först och främst vända mig till dem som flaggade förut att de hade frågor, om det är fortfarande aktuellt. Ja. Då plockar vi in er. Under tiden när mikrofon kommer först till Robert Dalsjö, sen till Mikael Sahlin, så vill jag passa på att fråga er. I utredningen så betonas det att det finns en spänning mellan de här begreppen. Effektivitet, solidaritet, suveränitet. Håller ni med om det, den spänningen? Jag vänder mig först och främst till Kenneth. Jag skulle nog inte vilja kalla det för en spänning. Det är naturligtvis begrepp som påverkar varandra. Men nej, jag har svårt att se det som en spänning. Men man kan säkert tolka det på olika sätt, just begreppet spänning. Okej, Kerstin? Ja, alltså jag tycker ju att vi har... Jag tycker att vi har ett glapp mellan de olika klossarna eller de olika delfunktionerna så att säga. Och det är det som gör att vi behöver en fördjupad diskussion. Och också en fördjupad analys säkerhetspolitiskt. Mm. Och Hans? Jag ska svara så här. När jag besöker Vilnius, Riga och Tallinn, och det gör jag relativt ofta, så får man återkommande frågor om solidaritetsförklaringen. Det är precis som Bertelman säger, det är rätt svårt att förklara. Och det finns framförallt ingen kanonisk svensk rätt att luta sig mot. Då lyfter vi in frågor här, Robert Dalsjö. Tack. Anders Lindberg efterlyste en bredare säkerhetspolitisk debatt som inte bara omfattade eliten. Och jag tror de flesta här bejakar det. Och i en sån debatt måste man självklart respektera de som har en annan uppfattning. Det är en förutsättning. Men detta sagt så... Har vi en situation där breda strata, inte bara av befolkningen utan även för vad som gäller för eliten, inte verkar ha uppfattat att vi lämnade neutralitetspolitiken 1992, att vi är en NATO-partner sedan mer än 20 år och så vidare och så vidare. Utan det är en yrvaken reaktion. Det är det ena. Det finns också strata av eliten som är så förblindade, skulle jag vilja säga, av sitt USA-hat. Och det är inte bara Aftonbladets kultursida. Att man är beredd att omfamna vilken skurk som helst, bara den är på andra sidan. Det är jättebra, det är verkligen med en bred debatt. Men hur ska vi engagera bredare kretsar? För ibland får jag intrycket att man läser sportsidorna och serierna och inte mycket mer av tidningen. Hur engagerar bredare kretsar? Pugget har Hans först. Nej, men jag tycker vi tar verkligen fasta på det Kenneth sa. Jag tycker vi kan föra en bredare och djupare debatt. Även om jag delar Robbans synpunkter på inte minst Aftonbladets kultursida. Men då tycker jag att det som är det nya då, det är ju faktiskt att vi har den här. Jag tycker att det är ett utmärkt sätt från Försvarsdepartementets sida och regeringens sida och Socialdemokraternas sida. Det hade ju varit att skicka ut den på remiss till ett antal, 100 liksom valda organisationer och annat. Då hade vi startat den här debatten. Och sen tror jag är tillräckligt naiv, Robban, att tro att liksom, när det väl har kommit på det sättet så kanske
sipprar ner, och då får man också ett större folkligt engagemang. För det är klart att olika organisationer och förbund och föreningar, de representerar ju ett antal medlemmar, och då får man igång den typen av diskussion. Det är liksom svensk gammal klassisk folkbildning. Låt oss använda då den här skriften som det. Därför tycker jag det är så beklagligt att försvarsministern definitivt säger nej, den ska inte skickas iväg, den ska inte göras någonting. Det tycker jag är fel. Kenneth, ser du någon poäng i det han säger? Ja, framförallt det här som du sa om att breda strata även i eliten inte har hängt med i vad som faktiskt är den säkerhetspolitiska doktrinen. Det är ju helt riktigt. Jag kan bara gå till mig själv att jag emellanåt när jag är ute och pratar på möten slinker ner i de gamla formuleringarna, för de är oerhört invanda. Och då håller jag ändå på med det här hyggligt mycket. Och det är klart att andra delar av den elit som du pekar på, som inte ägnar sig så pass här mycket ens åt säkerhetspolitiska diskussioner, har svårt att navigera och använda rätt begrepp. Och där har vi ju då behovet av att få igång den här breda diskussionen, tror jag. Därför att ute allmänt så pratar ju människor om Sverige som både neutralt och alliansfritt, och det har inte varit aktuellt på över 20 år. Och de blir liksom inte chockade just när man påtalar att nej, men det där är 20 år efter bäst före datum det du pratar om nu. Verkligheten är en annan. Sen ska det bli väldigt intressant att höra Åsa Linderborgs kommentarer på att utmålas som en del av eliten. Det blir spännande läsning i Aftonbladet. Kerstin, varsågod. Ja, tack. Det som är ju att vi har ett inriktningsbeslut 2015. Våren 2015. Och frågan är hur vi laddar den diskussionen på ett bra sätt. Från vår sida kan jag säga att vi kan ju bidra som partier. Folk och försvar, ja, men vi kan ju också bidra som partier. Och vi har ju med intresse noterat den här utredningen, och jag är naturligtvis också intresserad av att föra den diskussionen vidare. Och jag uppfattar i ärlighetens namn, titta på hur det har varit engagemang på de senaste stämmorna inom Centerpartiet, så finns det ett stort engagemang för den här typen av frågor. Vi tänker nog att försöka ta den diskussionen vidare med hjälp av den här utredningen. På det sättet kan vi ju agera, oavsett om Försvarsdepartementet är intresserad att göra någonting med den eller inte. Jag frågade om det var en stor byrålåda eller en liten byrålåda. Det var en stängd byrålåda. Den var stängd, ja. Men motsattes inte debatt, och då tänkte jag, ja, det är ju kul. Jag skulle ju gärna då se att intresset för debatt var större än att man inte motsätter sig debatt. Tack så mycket. Då lyfter vi in en fråga där. Varsågod. Tack. Adam Hedengren är grundare av en medieplattform som heter yourmiddleeast.com. Jag skulle vilja skifta fokus lite grann kort till Mellanöstern och ett hot som NATO inte troligen kan hantera särskilt effektivt. Det vill säga flödet av krigare med Islamiska staten som kommer tillbaka till Europa. Häromdagen så fick vår Iranbaserade journalist, han skickade till mig två foton där han har fått meddelanden från ISIS-grupper eller sympatisörer, om man så vill, i Rumänien och i Storbritannien, som försökte rekrytera honom via ett chattforum. Han hade flera kompisar i Iran som också hade fått liknande meddelanden. Vad säger det här? Jo, det säger att de finns egentligen överallt. Igår hörde jag om en egyptisk salafi-jihadist som fick visum till slut efter 6 månader att åka in via Turkiet till att kriga med ISIS, vilket är rätt ofattbart. Och där tänker jag, hur ser tankarna i riksdagen ut kring tänkbara samarbeten på försvarsområdet för att hantera det här hotet? Vi pratar ju ganska nationellt, det är Säpo och så vidare, men det är transnationellt hot, så hur ska man hantera det med andra länder? Tack. Tack så mycket. Hans, varsågod. Ja, jag kan bara återvända till de samtal vi hade i förra veckan om i Nordiska rådet, och då var ju liksom företrädare för alla de 5 nordiska länderna här plus de 3 självstyrande områdena. Vi hade från ordförandeskapets sida en speciell dialog med utrikesministern, och då var det en av 3 punkter vi hade uppe med detta. Jag ser också att justitieminister Morgan Johansson har ju nu lagt förslag om att man ska snabbutreda. Det tycker jag är en mycket god tanke. Jag skulle gärna se att man också kanske kunde göra det här koordinerat med alla Nordenländer samtidigt. Vart och ett av landet får naturligtvis ta sin egen lagstiftning, men att man skulle kunna hjälpa och stödja varandra i det här utredningsarbetet. Jag tror det vore bra.
bra. Så att mitt intryck är att det finns i alla fall på den nordiska agendan politiker emellan, och sen så gäller det att följas upp av förslag, och det uppfattar jag då till exempel kan komma nu från justitieministern här i Sverige, också i enlighet med FN-resolutionen. Ja. Kenneth, varsågod. Ja, alltså det här är ju i första hand någonting som nationellt här Säkerhetspolisen får hantera, och troligtvis också med en skarpare lagstiftning i framtiden. Sen hur ska NATO kunna agera mot detta? Ja, den frågan är väl en utmärkt illustration av att man måste också fråga sig, är NATO ett svaret på relevanta säkerhetspolitiska utmaningar och frågor som vi har idag? Två, är NATO i värsta fall en falsk trygghet? Och när vi pekar på det här att NATO ska komma till undsättning, så är det ju inte någon lång lista av länder och konflikter och situationer där NATO har kommit till undsättning i NATO-formatet. Det är till och med så att när NATO har erbjudit sig så har USA i samband med 11 september-attacken avböjt erbjudandet från NATO att ställa upp. Oklart vad NATO exakt skulle kunna ställt upp med kort efter. Kerstin? Ja, det visar ju att det finns inte bara en fråga, utan det är ju många frågor som måste lösas, och det finns, därmed behöver man ha många redskap i sin verktygslåda. Och från vår sida, och jag uppfattar att här finns det en väldigt bred samsyn. Inte bara i riksdagen utan också egentligen på europeisk nivå och även globalt. Viljan att försöka hitta metoder att komma till rätta eller komma åt den här typen av verksamhet. Resolutionen i FN var ju ett sånt exempel. Och att försöka strypa både rekrytering, att pengar förs över, och hur man hanterar om personer kommer tillbaka, är ju någonting som vi jobbar och som det jobbas intensivt med, som jag uppfattar, på flera, inte bara hos säkerhetspolis utan på flera händer och fötter idag. Mm. Tack så mycket, då ska vi se, varsågod. Jörn Bäckman heter jag. Jag tycker det är mycket glädjande att höra att ett alternativ till NATO-medlemskap skulle vara att vi stärker vårt eget försvar. Och det har Anders Lindberg sagt, och jag tycker det är klokt. Men jag har inte hört någon som talar om vilken risk tar Sverige under den tiden man rustar upp försvaret. Försvaret behöver ju en rejäl upprustning, det tror jag också har framgått av många diskussioner här. Men jag skulle vilja höra lite just från den politiska sidan, hur lång tid tror ni det tar att rusta upp detta försvar för att vi ska just kunna ha det som ett alternativ till NATO-medlemskap? Risktagandet under tiden. Kerstin? Ja, alltså vi har ju från alliansens sida varit eniga om den volym som vi ser framför oss under kommande år. Och det har ju varit en volym som innebär en förstärkning. Men det är ju inte så att det leder till att vi blir ensamma och starka och löser allting själva. Jag tycker det skulle vara väldigt intressant om det vore så att den nuvarande regeringen skulle lägga budgetförslag som gick upp, vad sa Mikael, 2,7%. Om det nu skulle vara ett svar, det var ju utifrån 84 års nivå. Men jag har jättesvårt att se det. Det är möjligt att Aftonbladets ledarsida kommer att plädera hårt för att det ska bli budgetprioriteringar under kommande år. Ser jag också med visst intresse fram emot i sånt fall. Mm. Tackar. Kenneth, varsågod. Jag tror nog att givet det säkerhetsläge som vi har och utvecklingen på det, så alldeles oavsett om det hade varit en fortsatt alliansregering eller den nuvarande socialdemokratiskt ledda regeringen, så kommer Sverige att ha sett ökade försvarsanslag de närmaste åren. Sen om det är ett alternativ till ett NATO-medlemskap, ja, det får var och en fundera över. Men det vi framför allt måste fundera över också, det är att ökning av försvarsanslagen och uppbyggnaden av en traditionell eller relativt traditionell ändå militär apparat. Ja, det svarar mot en typ av hot, den så att säga gamla tidens hot. Jag är ärligt talat långt mycket, mycket mer bekymrad över hur ska vi skydda oss mot de asymmetriska hoten som är mycket, mycket svårare. Och jag tror inte att det huvudsakligen i alla fall är genom ökade försvarsanslag vi kan öka vår säkerhet mot dem. Det som du pekar på om återvändande krigare exempelvis,
Det kommer inte ett svenskt gränsskydd utfört av den svenska försvarsmakten att vara rätt organisation att hantera, tror jag. Hans? Alltså, jag håller helt med Kenneth på den delen. Det är ju värt en egen mässa. Det är ju den här hybridkrigföring vi ser. Där vi ser alltså lögnen, historieförfalskning, propagandan som vapen. Och där vill jag rent allmänt säga att jag tycker att vi i de västliga länderna, i alla fall EU-28, har väldigt svårt att hantera just det hotet just nu. Och det tycker jag i allra högsta grad är reellt. Och vi har också sett att den här typen av aggressioner både mot Ukraina och tidigare mot Georgien har ju föregåtts inom en ram för den här typen av just historieförfalskning, propaganda och lögner och alltihopa. Sen när det gäller ekonomi så antar jag att det kommer att vara en fråga som Folk och Försvar kommer att fokusera rätt mycket på under de kommande månaderna i samband med att det nya försvarsbeslutet ska mejslas fram. Där har vi ju inte riktigt sett än vilken tidtabell och så regeringen har, och underlagen finns ju inte heller. Så att jag tror att i olika konstellationer så kommer vi återkomma till just Folk och Försvar och diskutera självklart. Det. Självklart. Nu har vi bara 2 minuter kvar ungefär. Det är dags att avrunda. Är det någon som vill flika in en sista kort fråga? Ja, Henrik Salander. Här kommer en mikrofon. Henrik Salander, Krigsvetenskapsakademin. Det är lite gåtfullt det här, eller förbryllande, med att det är så oerhört angeläget att diskutera allianstillhörighet, men så oerhört angeläget att inte utreda den. Så min fråga är väl till kanske främst Anders Lindberg, men även er tre. Anders, kriterier för utredning var ju Finlands hållning, folkligt stöd och riksdagens hållning. Så jag undrar nu vad Anders, hur han tänker motivera fortsatt motstånd mot utredning när förmodligen en eller ett par av de här parametrarna ganska snart förändras. Tack så mycket. Det får bli den sista frågan. Och vi börjar med att lämna mikrofonen då till Anders, för jag uppfattar det som att du gärna ville rikta dig till Anders innan vi lämnar över ordet till er. Ja, alltså, jag vet inte om jag ska svara. Alltså, vad jag säger är att om man ska utreda NATO-medlemskap så ska det finnas som ett seriöst alternativ. Och jag tror att om det ska vara ett seriöst alternativ, då måste de här tre villkoren vara uppfyllda. Så länge de tre villkoren inte är uppfyllda så finns inte NATO-medlemskap riktigt på bordet. Och därför tycker jag inte att det är relevant att utreda det. Och det var det jag sa i min inledning här, att tomma gester, de ska man avhålla sig från. Just därför att tomma gester får en massa andra konsekvenser som man sen inte är beredd att leva upp till. Så mitt enkla svar är att när Finland har ändrat sig, när en bred majoritet i riksdagen tycker så, när svenska folket har ändrat uppfattning, ja, då kan vi diskutera det, om jag ska vara lite ironisk. Men det är de tre kraven som jag tycker är relevanta att ställa. Tack så mycket. Nu ska vi se vem som vill börja. Om Kerstin vill börja då. Ja, nu hamnar vi i det finländska hörnet igen. Det är klart att vi kommer från svensk sida att agera alldeles oavsett vilka som styr med stor närhet till Finland. Men det innebär ju inte att Finlands utredning svarar på våra frågor. Från vår sida tycker vi att det är verkligen konstigt. Här finns det en ja och här finns det en nej. Och så tycker vi då att kan vi inte försöka att öppna lite dörrar och fönster för att fördjupa? Vi kämpade hårt för att få till den här utredningen som vi nu diskuterar. Den är en god grund, men låt oss försöka att borra vidare, för det är glapp i systemen. Och vi behöver ta en funderare på det. Och det är ju viktigt också om man ska fylla. Vad går man i för riktning? Vad fyller man med det i för riktning? Och då är svaret som sagt var inte bara det finländska hörnet. Mm. Tack så mycket. Hans Wallmark. Dels är det så att Anders Lindberg har ju potential att knäcka extra på Aftonbladets kultursida också, det hör jag. Delvis delar kriterierna. Det är naturligtvis så att det är omöjligt att fatta beslut om vi inte har en parlamentarisk majoritet. Jag kan också räkna, vi är två partier som är uttalat för det i Sveriges riksdag, det behövs fler. Nu tycker jag att man kan se processer i den riktningen. Det andra är att naturligtvis vi måste också ha ett opinionsmässigt stöd för det. Jag tycker det finns rörelser i terrängen som tyder på det. Sen ska det vara koordinerat med Finland. Det är inte samma sak att vi låser oss till varandra, men jag tycker att det är bra att man hittar det formatet, att man i alla fall pratar och informerar varandra och så. Då tycker jag att det har hänt någonting nytt. Den här finns. Jag tycker vi ska använda den och använda den som en utgångspunkt för den dialog och diskussion som Kenneth G. Forslund efterlyste. Utmärkt.
Varför tar då inte försvarsministern och remitterar ut den till 100 relevanta organisationer så för vi det här samtalet? Kenneth G. Forslund, du får avslutningsordet här. Tack. Jo, frågan var ju här om varför debatt när vi inte vill utreda. Och liksom, är det ett konsekvent förhållningssätt? Ja, jag tycker att det är det. Därför att även jag utifrån min uppfattning vill ju att den ska vara folkligt förankrad. Och jag upplever och har upplevt under en lång tid att den allmänna kunskapsnivån om vår säkerhetspolitiska linje och vårt försvarspolitiska beslut är alldeles för låg. Och där finns det ett folkbildande perspektiv i att ha den här debatten. Och det behöver vi inte ha en utredning som grund för att ha. Det finns ingen motsättning i det. Och jag tycker att även ett beslut om att ha den linje vi har och att fortsatt stå utanför NATO behöver ett folkligt ha en folklig förankring, en folklig kunskap. Och då är debatten viktig. Jättebra slutord tycker jag såklart. Vi ska fortsätta debatt och diskussion. Vi ska nu avsluta seminariet. Hans Wallmark, Kenneth G. Forslund och Kerstin Lundgren. Ni ska få välja varsin pocketbok. Liksom Thomas Bertelman, givetvis Mikael Holmström och Anders Lindberg. Och ni ska få en varm applåd. Tack för att ni kom. Tack.